Jag vill säga så här, att det finns en grundläggande beståndsdel som är sant för alla människor som existerar på den här planeten. Vi skiljer oss åt när det kommer till kulturella skillnader, och så finns det alla andra skillnader som man kan räkna upp. Men om det finns en beståndsdel som är grundläggande för mänsklig existens, det är de här orden som ni ser här uppe. Vi är varelser. Historieberättande varelser. På engelska låter det lite bättre faktiskt. Storytelling creatures. Men vi får nöja oss med historieberättande varelser. Och tro det eller ej, var och en av oss som finns här i den här salen, eller var och en av oss som lyssnar på den här presentationen på YouTube, var och en av oss har vadå? Berättelser. Var och en av oss har en berättelse, vilket utifrån vi faktiskt lever livet utifrån. Till exempel, inte bara har vi våra individuella berättelser, våra kulturer, våra samhällen, våra länder är faktiskt centrerade kring vissa viktiga berättelser. Kanske är det legender och myter. Kanske är det berättelser i form av folksagor. Kanske är det till och med religiösa berättelser, som Bibelns berättelser eller andra religiösa berättelser, som har lagt grunden för en kultur, för ett samhälle och för en hel nation att egentligen byggas upp och fortsätta att utvecklas. Men likadant är det sant med den individuella berättelsen som pågår i var och en av våra sinnen. Och det här är en berättelse som vi dagligen, vad var det för ord jag använde? Dagligen faktiskt tänker på, och en berättelse som vi lever våra liv utifrån. Och det här är min fråga till dig innan vi ens hoppar in i den här presentationen. Min fråga till dig är just nu: vilken berättelse är den ledande och mest betydelsefulla för ditt liv idag, som formar dig idag? Vilken är den berättelse? För om vi tänker efter, det finns en berättelse som du och jag dag in och dag ut upprepar ständigt och konstant. Och min fråga är, kan det vara så att en av huvudfaktorerna varför det kanske finns så mycket ohälsa i vårt samhälle är därför att det finns vissa berättelser som vi ständigt påminner oss om, som kanske inte är sanna och som inte är bra för vår välmående och för vår hälsa? I så fall, vilka är dessa berättelser? I den förra presentationen så såg vi två olika berättelser. Jag använde inte ordet berättelse i den presentationen. Vi använde ordet antagande. Och vi kom fram till att om vi tar alla idéer om vad livet handlar om, vi kan faktiskt skala ner dem och säga att det finns egentligen två olika antaganden vi kan göra om livet. Eller det är två olika berättelser vi kan välja emellan, nämligen hur livet fungerar. Det är därför vi har berättelser. Vi vill förstå hur livet fungerar. Vi vill förstå oss själva. Vi vill förstå hur andra fungerar. Varför är de så som de är? Och så småningom kommer den berättelsen att påverka hur vi relaterar oss till Guds existens, Guds varande eller hans icke-existens. Men här så finns det de här två berättelserna. Och vi upptäckte, och förresten, alla de här presentationerna kommer vara uppe på YouTube, så om du vill lyssna igen, och för den här killen pratar så snabbt, ännu en gång, vi har inte så mycket tid här, så jag måste skynda på. Men de här föreläsningarna finns uppe på YouTube. Och den ena antagandet som människor har gjort i tusentals år i vår civilisation är att livet är en olycka. Livet är en olycka. Livet kom till från ingenting. Vi är på väg mot ingenting. Vi är på väg mot förstörelse. Och allt det där korta mittemellan, det handlar om ingenting heller. Så vi citerade alla de kända filosoferna. Vi citerade alla tänkarna. Folk som har präglat och på något sätt format samhällen här i västvärlden. Och vi såg att de har uppnått så mycket. Men ändå har de sagt, jag vet inte varför jag inte har tagit självmorden.
Så det kanske inte kommer som en överraskning för oss att om man ser livet som en olycka, att livet kommer därmed också på ett sätt att vara meningslöst. Varför finns jag här? Men vi, i vår förra föreläsning så började vi med den grunden att i den här serien så kommer vi att följa den andra berättelsen. Eller det andra antagandet. Inte att livet är en olycka, utan livet är en dyrbar gåva. Och om livet är en dyrbar gåva, det betyder att på något sätt det här korta lilla livet som vi får leva här, ja, om man är John och Birgit, va, då får man kanske bli 90 år plus. Men kanske de flesta av oss kommer inte att bli 90 år, men kanske 80, 70, 60 eller något sånt där. Och frågan är, hur ska vi då ta hand om det här livet som vi har fått? Och om livet är en dyrbar gåva, på något sätt måste den vara meningsfull. Och den kristna världsåskådningen menar att det här livet är en gåva som vi har fått. Det här är en gåva som vi har fått från skaparen själv. En skapare som inte är långt borta. En skapare som inte är isolerad. En skapare som inte har gömt sig från sin skapelse. Men en skapare som är djupt passionerad och förälskad i sina skapade varelser som lever här. Och det var mitt i allt detta som vi ställde oss att okej, om livet är en dyrbar gåva som därmed är meningsfullt, hur ser du ut? Hur ser du ut i det praktiska? För det må låta fantastiskt, det må låta intressant och spännande, men hur ser det ut i det praktiska? Och vi började med antagandet att Bibelns uppenbarelse om den här skaparen som har valt att uppenbara sig, att den här guden är ingenting annat än Gud är kärlek. Inte kärleksfull, utan är kärlek. Och den här kärleken är den renaste formen av kärleken som finns. En osjälvisk kärlek som Gud har alltid existerat i. Och studie efter studie såg vi, efter forskning efter forskning efter forskning, verkar visa att kärleken verkar vara den avgörande huvudfaktorn för känslomässig, mental och även fysisk välbefinnande. Frågan är varför? Forskarna vet inte, vetenskapsmännen vet inte hur de ska svara på den här frågan. Och man menar att det här är ett stort mysterium. Men från en kristen världsåskådning så skulle vi säga ja, vi har inte alla svar. Men det verkar vara som att vi är designade för att leva i den här kärleken. För skaparen själv är kärlek. Och därför så, när vi lägger till pusselbitarna, så börjar vi se sakta men säkert att till och med i början av den här berättelsen, i skapelsen av Bibeln, så är människan skapad i Guds avbild. Om Gud är kärlek, och människan blir skapad för att vara lik, som vi läser här. Låt oss göra människor till vår avbild, säger Bibeln i början. Lika oss. Det betyder inte att människan är Gud, men att man på något sätt kommer att reflektera det som Gud alltid har varit. Människan är designad att leva enligt kärlekens bud. Och Gud skapade människan till sin avbild, till Guds avbild skapade han henne. Till man och kvinna skapade han dem. Och Gud välsignade dem och sade till dem: var fruktsamma och förök er, uppfyll jorden och lägg den under er. Så vi ser här att människan är skapad i Guds avbild. Och vi använder ett intressant begrepp. Ett begrepp som psykologer har använt faktiskt någon gång där på 1900-talet. Och det har blivit mer och mer populärt. Det sanna jaget. Det kanske är, vissa personer inte förstår vad som menas med det. I ett nötskal, vi sa att det sanna jaget är det du har blivit skapad för. Med andra ord, det finns i våra liv, i vår existens, ett behov att få uppfylla det vi faktiskt har blivit skapade för. Och ännu en gång, berättelsen, antagande som vi lever utifrån, är att livet är en dyrbar gåva. Och är därmed meningsfullt. Så någon av de där åren som vi får här,
Vi bör se vad det faktiskt är. Och jag kommer då använda det sanna jaget i den här presentationen och under den här serien som vi kommer att ha tillsammans. Och vi började upptäcka ett väldigt, väldigt intressant mönster. Ett mönster som börjar med att, okej, om Gud är kärlek och vi har blivit skapade i Guds avbild, med andra ord, det sanna jaget, summan av all den identitet som vi kan få uppleva här, så kommer vi att leva i den här kärleken. Det var det som var själva designen för hela den här skapelsen. Men då är frågan detta: hur kommer detta i praktiken att visa sig? Och vi upptäckte att människan har minst två olika men ändå universella behov. Med andra ord, vilken kultur man än kommer ifrån, vilket samhälle, vilken världsdel man än bor i, dessa två universella behov kommer alltid att finnas där. Vilka är de då? Säkerhet och mening. Säkerheten som har dels med den känslomässiga säkerheten, också med den fysiska säkerheten, men det har också med meningen i livet. Och frågan är då, om man då får uppleva dessa två universella behov så som vi ser här i det här mönstret, vi upptäckte att alla de här orden, alla de här begreppen som vi vill uppleva i våra egna liv, frihet, glädje, lycka, nöje, tillfredsställelse, det är det som kommer efter att dessa behov har blivit fyllda. Men vi tog alla dessa ord, och vi använde bara ett ord. Är det någon som kommer ihåg vad det där ordet var? Välmående. På engelska skulle vi säga human flourishing. Välmående, mänsklig välmående som kommer fram. Och ja, vi kommer inte gå in på det nu, men det är faktiskt vad Bibeln använder i både gamla och nya testamentet. Att du och jag har inte blivit skapade för att leva ett tråkigt liv. Vi har inte blivit skapade för att leva ett liv som bara går i sig själv. Vi har blivit skapade för att uppleva mänsklig välmående. Jesus hade sagt till exempel: jag har kommit för att de ska ha liv, och liv i överflöd. Inte det flourishing, är inte det mänsklig välmående? Och i det hebreiska ordet som det gamla testamentet är skrivet på, i det hebreiska språket, så används det ett ord som omfattar det här idén om välmående. Någon som kommer ihåg vad det hebreiska ordet var? Shalom. Ni kanske har hört det här ordet förut. Shalom. I Israel brukar man säga Shabbat Shalom på lördagen. Idag skulle vi kunna säga Shabbat Shalom till varandra. Och det här Shalom är så mycket mer än ordet frid som det översätts i de svenska biblarna. Det är den helhets välmående perspektivet som författarna bakom Bibelns böcker försöker att demonstrera. Och Leo Tolstoy, han skrev det så vackert i sin dagbok år 1892. Han sa: livet kan inte ha något annat syfte än glädje och godhet. Bara detta syfte, glädje, är slutligen värdig i livet. Glädje. Glädje. Och det vill jag fortsätta med härifrån i den här presentationen nu. Vad har gått fel då? För jag menar, vem vill inte leva i en värld där ens säkerhetsbehov, men också behoven för mening i livet, är fullt fyllda, så att vi får uppleva sann välmående, sann hälsa, sann shalom, ett liv i överflöd. Vem, är det någon som vill ha det? Jag tror alla ändå borde komma upp. Men vi kollar runt i världen, och vi behöver kanske inte ens titta ut i samhället. Vi bara tittar på oss själva. Och vi ser att något är fel. Eller det är inte som det borde vara, eller som vi önskar att det vara. Vi har den här längtan, vi har den här önskan att få uppleva allt det här mönstret som vi har pratat om. Men har något gått fel? Och i så fall vad?
Jag kommer att argumentera nu och hänvisa till bland annat banbrytande forskning inom psykologi och hur det berör ditt och mitt välmående, är att det sanna jaget, det som du och jag har blivit skapade för, man kan säga att den har blivit bruten. Det här är ett ord, det här är ett uttryck som kanske de flesta inte håller med om eller försöker faktiskt att motstå på ett sätt. Men vi är på ett eller annat sätt trasiga människor. Vi har haft våra egna smärtor, vi har haft våra egna upplevelser, och det här sanna jaget som vi vill att den ska vara där, den är tyvärr bruten. Men vi söker och vi söker och vi längtar och vi tänker för oss själva i våra hjärtan. Det kanske finns någonting där ute som jag inte har upplevt än, men som finns det. Så låt mig ta er på en spännande resa för att uppleva vad har gått fel, men också lösning. I den här presentationen så kommer jag fokusera mera på problemet, mera på det som har gått fel. Och i nästa presentation så kommer vi prata mer om lösningen. Nästa presentation kommer handla om religion, bästa gömstället. Den titeln ska sjunka in. För religion kanske inte är lösningen. Och det kommer från en pastor. Kom på nästa föreläsning för att veta vad jag menar med det. Den här psykologen och forskaren säger: under de senaste 20 åren har forskning som har drivits av bland annat Alan Shore och andra personer, de har övertygande föreslagit att barnets primära behov är inget annat än strävan, förvärvandet och etablerandet av glada och säkra relationer. Så låt oss börja med, vi är vuxna här allesammans. Jätteroligt att du är med oss och du är snart vuxen. Hoppas att allt flera kan lyssna på detta. Men de flesta av oss som sitter här, också du, jätteroligt. De flesta av oss som är här är ändå vuxna. Men vi kom inte in i den här världen som vuxna. Vi kom faktiskt som barn in och växte upp. Låt oss börja vid stadiet eller nivån av ett barn. Säkerhet, vad har vi hört det? Glada och säkra relationer. Med andra ord, säkerhet grundad i kärleksfulla relationer. Det är just det här mönstret som jag har precis visat för er. Kärleken som utvidgar sig i dessa två universella behov. Dels säkerhet, men också mening. Kan det vara så att de flesta familjer, och jag, ännu en gång, jag vill inte trampa på några tår här, för jag talar lika mycket till mig själv, men att de flesta familjer, glada och säkra relationer, kan inte hittas. Vi fortsätter. Jim Wilders och hans kollegors senaste arbete om just det vi pratar om här framhäver platsen för glädjen i vår utveckling över hela livscykeln och dess roll som ett relationellt stött tillstånd som leder till mänsklig välbefinnande. Ska jag sammanfatta på enkel svenska vad de menar med det? De menar att mänsklig välbefinnande, som vi har pratat om här, om vi verkligen vill uppnå det, vi kan inte göra det ensamma, isolerade från andra människor. Vi är relationella varelser, och det börjar med barnets, eller fostrets på det sättet, nivå, som därmed också utvecklar sig och utvecklas i när man blir vuxen. Glada, men också säkra relationer. Har jag, har du, när vi har vuxit upp, känt oss av det eller inte? Det är det som är den stora frågan. Väldigt intressant att psykiatriken Kurt Thompson skriver i sin bok The Soul of Shame. Det är en intressant bok som jag rekommenderar. Rätt så svårläst.
Han säger, en av de grundläggande aspekterna för tillgiven bindning eller tillgiven anknytning, det är ett psykologiskt begrepp som psykologer använder för det som ni ser här på engelska, secure attachment. Det är uppkomsten och förekomsten av hur ett barn börjar utveckla emotionella band med en vuxen person, som i det här fallet är fadern och modern, med andra ord i säkra relationer. Så låt mig läsa igen. En av de grundläggande aspekterna för denna secure attachment, med andra ord denna säkerhet som sker, hur ett barn får en allt närmare och närmare relation med den här föräldern, är barnets utvidgande känsla av förekomsten av en säker relationell grund som han eller hon kan utforska världen ifrån. Så han menar att om vi finner den här säkerheten, så kan denna, med denna säkerhet börja den friheten som du och jag egentligen har blivit skapade för. Att utvidga vår förståelse av hur världen fungerar och se vad är det som händer här. Säker relationella grund. Precis som det är med varje system, oavsett om det är en mänsklig cell eller en nation. Vad det han säger? Utan, vadå för närvaro? Säkerhetens närvaro. Jag vet inte vad tjatig med det här ordet. Men utan säkerhetens närvaro kan lite eller ingen kreativ aktivitet uppstå. Så när barn känner sig känslomässigt säkra, vilket nödvändigtvis förutsätter fysisk säkerhet, är de fria att engagera sig i den omgivande miljön, och de lär sig inte bara om världen, men de kan också lära sig om det. Vad säger de? Säkerheten som vi har upptäckt är en av de två universella behoven i livet. Om det upplevs eller om det inte upplevs kan ha antingen uppbyggande effekter eller förödande konsekvenser. Så det säger mig att säkerhet föregår frihet. Jag menar, vem vill inte vara fri? Vem vill inte vara fri i det här livet? Vem vill ha bojor över sina händer och sina fötter? Var och en av oss vill vara fria. Men det säger mig, för att sann frihet måste finnas, så måste du ha en stadig grund att stå på. Säkerhet föregår frihet, som är därmed en av grunderna för välbefinnande. Låt mig ta er på spännande forskning som bland annat den här boken Pre-parenting av författaren Dr. Thomas Verney. Han säger så här. Så låt oss börja vid fostrets nivå. Mödrarnas känslor och sinnesstämning är kopplade till hormoner och signalsubstanser i hjärnan som går genom blodomloppet och över placentan till det ofödda barnets utvecklande hjärna. Som i andra ord, modern har på något sätt påverkan över det ofödda barnet som fortfarande finns i henne, men framförallt hur dennes hjärna utvecklar sig. Och vad är det? Låt oss läsa det igen. Mödrarnas känslor och sinnesstämning är kopplade till hormoner och signalsubstanser i hjärnan som går genom blodomloppet ända till barnets, ofödda barnets utvecklade hjärna. Långvarig utsättande för dessa stresshormoner, inklusive adrenalin och kortisol, instruerar den växande hjärnan för att agera i flykt- och kampresponsen. Det här är alltså fight or flight-responsen. Även om det är opassande under, vad står det? Hela livet. Så vad betyder detta? Att det modern har upplevt
under graviditeten, under de där, säg, 9 månaderna, har stora, stora konsekvenser. Inte bara över sig själv, men över det ofödda barnet. Varför det? Vi har inte tid att kunna gå in på detta, och jag ser att tiden håller på att rinna iväg. Men det är två olika saker som kan kontrollera ens sinne, så att säga. Vi kan få frontalloben att göra drastiska men samtidigt moraliska och etiska beslut. Att vet ni vad, det här är en vägg här. Du kommer inte förbi här, därför att det är inte enligt det moraliska systemet som jag lever ifrån. Det är frontalloben. Men om inte frontalloben är aktiverad, det finns ett annat system i hjärnan som är aktiverad. Och jag vet att det här är en stor, stor förenkling och ett väldigt komplext ämne. Men det är det limbiska systemet. Och det limbiska systemet är där känslorna och allt annat aktiveras. Och om det limbiska systemet är aktiverat, frontalloben deaktiveras. Om frontalloben aktiveras, limbiska systemet deaktiveras på ett eller annat sätt. Att konstant leva i vad det är för respons, flykt och kamprespons, bara på grund av vad som har hänt under de 9 månaderna. Så kanske inte problemet nödvändigtvis att det är något som har hänt här när man har fötts. Problemet kan till och med gå tillbaka ända till det ofödda stadiet. Och när jag läste det, jag tänkte, wow, vilket komplext problem. Vi försöker förstå oss själva, men problemen kan gå tillbaka ända dit. Wow. Han fortsätter. Moderns betoning på glädje och kärlek å andra sidan. Så här är grejen. Det här är inte bara ett hemskt budskap. Det kan också vara att moderns betoning på glädje och kärlek å andra sidan får den växande hjärnan att simma i må bra endorfiner och neurohormoner som oxytocin, vilket främjar en livslång känsla av välbefinnande. Så alla som är föräldrar här och alla som är mödrar här, den här presentationen är inte till för vad har du gjort under de där ni... Och det är inte det handlar om här. Det är bara en förståelse och få en kunskap över att under de där 9 månaderna, saker och ting kan ha gått upp och ner. Men det som är fantastiskt är att även om alla mödrar faktiskt har haft stressiga situationer, vad författaren menar här är långvarig utsättande för dessa stresshormoner. Det är det som är nyckeln i detta. Vet ni vad som är intressant? En författare som heter Ellen White skrev detta 1910. Innan man ens hade fått en förståelse av hjärnforskning och hur det påverkar det ofödda barnet. Hon skrev 1910. Moderns känslor formar det ofödda barnets temperament. Moderns tankar och känslor kommer att ha ett starkt inflytande på arvet hon ger sitt barn. Om hon tillåter sig själv att grubbla över sina egna känslor, om hon hänger sig i själviskhet, kommer hennes barns temperament att vittna om detta faktum. Sålunda har många som födelserätt fått nästan oövervinnliga tendenser mot ondskan. Vad är det som är aktiverat? Det limbiska systemet. Fly, fly, fly är vad man får uppleva. Men vad är evangeliet om vi redan kan gå dit? Evangeliet är att Gud sätter sin kärlekslag var någonstans? I sinnet. I frontalloben som blir aktiverad igen. Vi kommer prata mer om det. Hon skriver på ett annat ställe. Den som förbereder sig för att bli mor borde alltid låta tankarna uppehålla sig vid Guds kärlek. Vad har vi blivit designade för? Den här kärleken. En kärlek som kommer från skaparen och en kärlek som vi har förmånen att ha tillsammans. Vad händer om en moder tänker på Guds kärlek? Sinnet borde vara fyllt av frid och borde finna vila i Jesus och handla i överensstämmelse med hans ord.
Hon borde aldrig glömma att hon är Guds medarbetare. Vilken fantastisk löfte vi läser där. Men vad händer då? Vi har då de här 9 månaderna. Och man kommer ut. Och man skriker. Man skriker. Och man växer upp. Efter att barnet har fötts, det tar inte en lång tid innan han eller hon upplever smärtan av avvisande och förkastelse. Det finns ett så bra engelskt ord för det. Rejection. Men avvisande. Och avvisande kan man känna i så många olika tillfällen. Avvisande kommer från olika personer i våra liv. Kanske är det föräldrar. Vad är det vi har upptäckt? Att mänskligt välbefinnande börjar med de här glada och säkra relationerna som är grundade i kärlek. Men vad händer om man kommer från en familjesituation som är allt annat än kärleksfull? Är det en smärta, tror ni, i det lilla barnet som växer upp? Så det kan vara föräldrar, det kan vara mamma, pappa, det kan vara syskonen som är avundsjuka. Ah, det gick bättre för henne. Ah, det gick. Det kan vara syskon, det kan vara släkt, det kan vara den där dumma kusinen. Det kan vara vänner, det kan vara mobbarna i skolan. Det kan vara lärarna. Det kan vara främlingar bara på gatan. Det kan vara fotbollstränarna. Hör du, som där pass har jag inte sett sedan. Vad tror ni barnet kommer att känna sig? Vi måste vara försiktiga med de orden vi använder. Vem som helst egentligen. Därför alla som har blivit avvisade och fått uppleva förkastelse på ett eller annat sätt vet att det gör så ont. Det är en djup smärta. Låt mig bara ta ett väldigt dåligt exempel från mitt eget liv. Det var en tid, jag föddes i Sverige, vi flyttade till Ungern, flyttade tillbaka till Sverige igen. När jag var 10 år gammal, jag var tvungen att lära mig det svenska språket. Och jag bröt det svenska språket så att det bara gick. Men hur lär man sig svenska? Genom att man använder det. Tror ni att det var folk som påpekade den där brytningen, den där ungerska brytningen jag hade? Oh ja. Men vad ska man fokusera på? Ska man fokusera på kritikerna som kommer hela tiden och säger du kan inte ens prata svenska? Eller ska man fortsätta att prata på och så lär man sig till slut svenska? Man upplever avvisande och förkastelse på så många olika sätt. Och alla de här orden kan antingen skapa välsignelse eller förbannelse. Ett annat väldigt dåligt exempel som jag tar från mitt liv är att ha kommit till Sverige. Och jag börjar mig intressera för tjejer runt omkring mig. Jag menar, låt mig vara öppen för er. Men de där tjejerna var intresserade av mig. Och här är du 10, 11, 12, 13, 14 år gammal. Och nu när jag tittar tillbaka, jag är glad att de förhållanden och relationerna inte fungerade. För jag skulle aldrig ha haft tid med dem. Men vad tror ni det gör med ens hjärta när man får avvisning efter avvisning efter avvisning och förkastelse? Man börjar ställa de här frågorna. Det måste vara något problem med mig. Problemet är hos mig. Man ser inte att problemet kan vara någonting annat. Så man tar den här saken som finns där ute och man personifierar det problemet och säger, ja, men det måste vara för att jag är ful. Det måste vara för att jag är fet. Det måste vara för att man personifierar problemet. Och jag kommer strax att komma till det. Personifierar vi våra egna problem? Vad som är så intressant med avvisning och förkastelse är att vi vet egentligen inte som människor hur vi ska hantera den här smärtan faktiskt. Som barn och sedan som ungdomar, vi vet inte riktigt hur vi ska hantera den här smärtan som vi får uppleva. Kanske den här smärtan har kommit i familjer, relationer eller vänskapsrelationer. Men vad det gör till sist är att ens bedömningsförmåga blir kompromissat. Och jag tycker det här citatet är så intressant. Från den här boken då, Heart Connection,
connection. Det står där de definierar avvisning, så rejection, med att det är känslomässigt laddad kunskap att du inte är ens älskad och du är inte önskad för dig själv. Jag menar, kan ni tänka er ett barn som växer upp, som känner djupt innerst inne att jag inte, ingen älskar mig? Och det är vad John Evoy förklarar på följande vis: den största skräcken ett barn kan ha är att han inte är älskad. Vad är det dessa psykologer har sagt? Att mänsklig välbefinnande börjar redan vid allra första början i glada, kärleksfulla, säkra relationer. Den största skräcken ett barn kan ha är att han inte är älskad, och avvisning är helvetet han eller hon fruktar. Jag tror att alla i världen till en stor eller liten utsträckning har känt avvisning. Och med avvisning kommer ilska. Och med ilska någon form av brott i form av hämnd för den avvisningen. Och med brottet skuld. Och där finner du mänsklighetens historia. Ni förstår, forskningen verkar vara så tydlig. Om man har upplevt avvisning som barn, med andra ord, man har inte fått uppleva den kärleken som man faktiskt behövde, det skapar faktiskt bokstavliga R i en. Ni förstår, den här smärtan som man känner som ett barn, det lagras nämligen i minnen. Och dessa minnen vid det stadiet är det som formar en. Det är de här minnen som är så lagrade i sinnet. De formar ens karaktär innan man ens börjar tala ett språk. Och de formar ens tankar, känslor och beteende genom hela livet. Vad händer när vi växer upp? Vad händer när vi lär oss att tala? Hjärnan på ett sätt eller annat sätt förstår vad avvisning är och att det är hemskt. Men det betyder inte att vi kan faktiskt hantera det. Vi börjar sakta men säkert utveckla överlevnadstekniker och överlevnadsmekanismer baserat på våra egna enskilda personliga upplevelser och smärtor. Och de här överlevnadstekniken och de här överlevnadsmekanismerna är inte till för att hantera avvisningen, men det är till för att gömma oss. Det är till för att det där hjärtat som kanske blöder, vi försöker kanske göra något åt det, men det lyckas egentligen inte. Och i detta gömmande, i denna isolering, det är där vi utvecklar de här olika personlighetsdragen. Där vi utvecklar de olika identiteten som vi vill finna en säkerhet i. Så till exempel, vi är en person som vet allt som finns i hela världen. Och om det är någon som vågar påpeka att hör du vad, det där är inte så, vulkanutbrott. Varför det? Därför att den osäkerheten som finns i en, man försöker att känna säkerhet i att man vet allt genom att berätta för alla andra. Och det här skulle vi kunna fortsätta med och fortsätta med och fortsätta med, hur dessa överlevnadsmekanismer och tekniker faktiskt breder ut sig. Och min förståelse är att om det sanna jaget är bruten, om det sanna jaget är trasigt, vad är det som vi har nu? Därför att något har gått fel. Vi har sett det. Jag kallar det för det falska jaget. Det falska jaget är alltså det här stället där vi tycker om att gömma oss. Där vi tror att saker och ting kommer att bli bättre. Men i den här smärtan, i den här brutenheten, i den här trasigheten, vi försöker att lägga ihop bitarna på plats. Därför att vi försöker att hitta en referenspunkt. Något som är stadigt. En säkerhetskälla. Och det kan ha så många olika former. Men problemet är att i vårt sökande efter säkerhet, vet ni vad vi blir? Vi blir ännu osäkrare.
I denna smärta, i denna trasighet, vi försöker att domna smärtan med allt möjligt. Men ju mer vi försöker att domna smärtan, desto mer outhärdlig blir den. Och det här missbruk kommer in i bilden. Och jag kommer att prata om missbruk i den här serien. Och jag har kommit till den förståelsen efter att ha träffat flera personer som har haft det här problemet. Och hur vi kan hjälpa dem om vi inte förstår det här mönstret. Kärlek, säkerhet och mening. För det är det vad en missbrukare försöker att fylla. En säkerhet i alkohol. En säkerhet i cigaretter. En säkerhet i pornografi. En säkerhet i pengar. En säkerhet i karriärskap. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Men om vi inte förstår det här mönstret, att allt detta egentligen är sökande efter säkerhet och mening, dessa två universella behov, så kommer vi bara att ta vara på symptomerna, men inte att gå till själva grundproblemet. Så vad händer då? Jo, vi hamnar i en ond cirkel. Gör vi inte det? I det här sökandet, i denna isolering som vi kommer i, vi hamnar i en ond cirkel där vi går från steg till steg, från materiella föremål till andra föremål. Men vi vet att det bara sjunker oss lägre och lägre och lägre och lägre. Låt mig ta er till en kvinna som heter Brené Brown. Brené Brown är en forskare. Om ni som kan engelska, jag rekommenderar faktiskt hennes föreläsningar. Hon har skrivit mycket om och talat om vulnerability, sårbarhet. Och hon har väldigt intressanta, ännu en gång, klipp på YouTube. Och hon sa så här i en av sina böcker: vi har alla fallit. Jag menar, det låter som ett väldigt religiöst begrepp, eller hur? Det låter väldigt bibliskt på ett eller annat sätt. Vi har alla fallit. Och när jag läste det, jag var tvungen att pausa och wow. Vi har alla fallit. Och vi har såren på knäna och de skadade hjärtan för att bevisa det. Har du skadade knän? Har du skadade hjärtan? Jag har det. Vad har gått fel? Men R är lättare att prata om än att visa. Med alla de minnen som läggs fram. Och sällan ser vi sår som håller på att läkas. Jag är inte säker på om det är för att vi känner för mycket. Vad är det där ordet? Skam. Jag kommer komma tillbaka till det ordet. Jag är inte säker på om det är för att vi känner för mycket skam för att låta någon se en process så intim som att besegra ens smärta. Eller om det är för att även när vi har modet att dela våra fortfarande ofullständiga helanden, människor tittar bort direkt. Det är min önskan att den här församlingen kan vara en plats för helande för alla människor som må ha gått igenom detta livets svårigheter och bekymmer som det finns här. En plats där vi inte ser bort ifrån varandra, men en plats där helande och hopp kan faktiskt äga rum. Och det är därför vi håller den här serien. Att vi börjar prata om svåra saker som vi kanske inte har alla svar på, men att vi faktiskt börjar på den här processen. Och jag vill prata om skam innan vi avslutar. Skam. Det är ett ord som man inte har använt på länge. Det är ett ord som Bibeln använder väldigt mycket genom Gamla och Nya testamentet. Men det är ett ord som psykologer i många, många år har tagit avstånd ifrån på grund av att det är ett så laddat ord. Men forskare som Brené Brown, andra forskare på 80- och 90-talet och sedan 2000-talet har börjat lyfta fram denna verklighet. Kan det vara så att
i detta falska jaget som vi faktiskt lever i detta identitetssökande som är till för oss att känna en säkerhet, kan det vara så att det är skam som leder oss? Och att den här skammen leder till att det blir bara värre och värre och värre? En forskningsstudie uppenbarade att när vi människor gör någonting fel, det finns två olika reaktioner vi använder oss av. En skambaserad reaktion och en skuldbaserad reaktion. Vad är vad? Låt oss fortsätta. Vad forskarna började se var att de som var benägna med en skambaserad reaktion över ett speciellt tillfälle eller flera händelser, man överför orätten som de har gjort till hela personen. Med andra ord, de lät skammen som de upplevde att definiera vilka de var. Så de har gjort ett misstag, till exempel en enkel grej. De har tappat tallriken. Vad har de sagt? Jag är en dålig person. En så liten grej. Man har gjort ett misstag och direkt har man överfört problemet på att ja, jag har gjort ett misstag, men det behöver inte betyda att jag själv är ett stort misslyckande. Å andra sidan fanns det människor som var benägna med en skuldbaserad reaktion. De kände ånger, dåligt samvete, till och med avsky för det de hade gjort. Men det ledde aldrig till, vad är det där ordet? Självförakt. De kunde göra skillnad på ens egen identitet och beteende genom att säga: ja, jag gjorde ett misstag, men jag är själv inte ett enda stort misslyckande. Och det här skillnaden som vi måste faktiskt lära oss. Peter tar en bild. Han kan ta en bild. Vi är snälla här. Så skam är när vi skäms över oss själva. Det är när vi låter skammen och komma över hela identiteten, över hela vår person och säga att Sebastian, du är ett stort misslyckande. Skuld å andra sidan, vi är medvetna om det vi har gjort. Och skuld är faktiskt något som är bra. Kan ni tänka er om vi gjorde någonting som var fel och vi inte kände skuld över det? Skuld är faktiskt en hälsosam reaktion på felet man har gjort, för det leder till ångest. Om jag har sagt någonting dumt till Boggy och jag säger jag borde inte ha sagt det där, det är skuld. Ni har skuldkänsla. Och den känslan är bra. Men problemet är när vi överför det där felet till oss själva. Och min fråga är, kan du göra skillnad mellan skam och skuld? Lägg märke till den här veckan. Om du gör ett misstag, hur kommer du att se på dig själv? Låt det vara en läxa för dig. Kan du göra skillnad mellan skam och skuld? Vad är konsekvenserna av skam? Vi har redan pratat om gömmande. Vi är skapade som relationella varelser. Men när vi upplever skam, vad gjorde jag där? Jag är så dålig person. Vi vill inte gå tillbaka till relationer. Vi vill gömma oss. Vi vill isolera oss från källan. Men kan det vara så att lösningen är inte att gömma sig, utan att öppna sig? Och vad Brené Brown använder för ett ord, sårbarhet. Kommer prata om mer om det nästa vecka. Men vad händer då? Jo, man gömmer sig och man befinner sig i den här onda cirkeln. Och sakta men säkert så börjar man leva efter en berättelse. Kommer ni ihåg hur vi började presentationen? Vilken berättelse finns i ditt sinne? För om du dagligen påminner dig om att jag är en hemsk person, jag är ful, jag är... Det kommer sakta men säkert att påverka dig. Man anklagar sig själv. Till sist har man självförakt för en. Contempt på engelska. Och man börjar döma sig själv. Men vet ni vad? Det är inte bara om dig själv. Därför den här berättelsen som du lever efter kommer att påverka dem som lever runt omkring dig. Du börjar anklaga andra. Du börjar till och med förakta folk som är runt omkring dig. Jag tror med hela mitt hjärta att en av grundorsakerna för rasism i vårt samhälle,
Det är inte nödvändigtvis att folk runt omkring kommer hit och kommer att attackera oss. Utan det är ett problem här i våra hjärtan som går tillbaka ända till det som vi här pratar om. Och psykologer pratar om det här ämnet som de kallar det för projektion. Som betyder att ens egna svagheter tillskrivs andra personer eller omgivningen för att försvara sin egen självbild. Så om du träffar någon som är väldigt anklagande, var inte arg på den personen. För nu har du förstått i alla fall några saker för varför folk är så som de är. Något har gått fel. Och det är skammen i det falska jaget som leder oss vidare allt detta. Och det är därför folk är så dömande. Tror ni att det här kan vara sant i kyrkor? Kom nästa föreläsning. Vad är skammens effekt? Tror ni att förtroendet kommer att förloras? Oh ja, om du säger konstant att jag är så här, jag är så här, jag är så här. Klart att det kommer att förloras. Tillväxtens kvävning, man växer inte som en person. Vi har förstått i den förra föreläsningen att tillväxt sker i osjälvisk kärlek. Men vad är det skam gör? Skam fokuserar på jaget. Jaget. En impuls att dra tillbaka, att gömma sig. Och det leder till sårade, brutna relationer. Hur kan man känna skam? Man kan känna skam över arbetslöshet. Man har inte arbetat och man tänker för sig själv, jag borde arbeta. Och så arbetar man inte och så ser man ned på sig själv. Jag borde arbeta. Men jag arbetar inte därför att jag är och så vidare. Visst är det intressant att i vår kultur och i vårt samhälle, vi identifierar oss själva med det vi gör. Vad heter du? Vad är nästa fråga? Vad gör du? Kan det vara så att det i sig själv är fel? Det får du avgöra. För man har finansiella problem. Man känner att man borde vara bättre. Man får en diagnos. Man får en diagnos att man är sjuk. Mental, fysiskt spelar ingen roll. Hur ser man på sig själv efter den diagnosen? Jag är en dålig person. Hur kan det vara så? Svårighet med att tala. Som jag berättade i mitt fall. Kommer till ett nytt land. Bryter svenskan. Har inte riktigt möjligheten att prata så bra som folk runt omkring mig. Jag måste vara en dum person att jag inte kan lära mig svenska. Kroppsvikt. Jag är så många kilo. Jag måste vara ful. Om man är brist på relationer. Så här förklarar Brené Brown. För kvinnor är skam följande. Gör allt. Gör det perfekt. Och låt dem aldrig se dig svettas. Hur många av er har upplevt det någon gång? Ingen. Klart. Det här är en förväntning som samhället har över kvinnor. Och det är helt fel. Gör allt, gör det perfekt. Finns det någon som är perfekt här? Varför har vi då den här förståelsen att vi ska vara så också? Och vi bär på de här bördorna. Och låt dem aldrig se dig svettas. Skam för kvinnor i detta nät av ouppnåeliga, motstridiga, konkurrerande förväntningar om vilka vi ska vara. Hur är det för män då? Jo, för män är skam inte en massa konkurrerande motstridiga förväntningar. Och för att på tal om förväntningar, reklam i tv, hjälper det kvinnors... I'm just saying. För män, det är inte förväntningar. Skam är en enda tanke. Man ska inte uppfattas som svag. Vi har det i den här kulturen, det här machosamhället som vi lever i. Man får inte gråta. Man får inte gråta. Man får inte öppna sig. Man får inte prata om saker. Kan det vara så att för att
lösa detta problem som mänskligheten befinner sig i. Att lösningen är inte att gömma sig, lösningen är istället att öppna sig. Jag kommer prata mer om det nästa gång. Och jag vill bara läsa upp snabbt den där berättelsen, den där gamla, gamla, gamla berättelsen som folk skrattar åt. Ha, läser du Edens lustgård berättelsen? Ja, men vi är redan lite mer sofistikerade nu för tiden, vet du. Vem som än skrev berättelsen om syndafallet i första Moseboken, jag anser att det var Mose. Men vem som än skrev den här berättelsen förstod mänsklig psykologi. Ni vet de där personerna som var bönder för 4000 år sedan och knappt kunde tänka? Ja, de. Det är något enormt med den här berättelsen om syndafallet i ljuset av det vi precis har studerat om. Det falska jaget, gömmandet, anklagandet, självförakt, dömandet och skammen. Lägg märke till detta. Mannen och hans hustru var båda nakna utan att blygas för varandra. Det gamla svenska ord, blygas. Vad för ord skulle vi använda idag? Skämmas. Som kommer från ordet skam. Det verkar vara någonting som att författaren säger innan någonting går fel. De hade inte skam. Varför inte använda något annat ord? De var inte arga. Varför inte använda ett annat ord? De använde skam. Och jag har kommit fram till att skammen är motsatsen till shalom. Skammen är motsatsen till välbefinnandet i Gamla testamentet och i Nya testamentet. De är nakna, de är moraliskt oskyldiga, men de är samtidigt öppna för varandra. De är sårbara och de älskar det. Varför det? Därför att det är sårbarheten som kärleken kan äga rum. Och de bryr sig inte för varandra. De upplever inte skam. Men så kommer det en annan röst. Ormen. Han sa det till kvinnan, har Gud verkligen sagt att ni inte ska äta av alla träd i Edens lustgård? Kvinnan svarade ord, men vi får äta. Det är klart att vi får äta av alla träden, men om frukten på det träd som står mitt i lustgården, har Gud sagt, ät inte av den, rör inte vid den, för då kommer ni att dö. Då sa det ormen till kvinnan, ni ska visst inte dö. Men Gud vet att den dag ni äter av den ska era ögon öppnas, så att ni blir som Gud. Med kunskap om gott och ont. Vad är det den här andra rösten säger? Den där rösten som kanske vi har hört i våra liv. Du är inte bra. Du är inte tillräcklig. Om du vill verkligen bli som jag. Om du vill verkligen bli som Gud. Du ska göra det. Men du har inte gjort det. Därför är du otillräcklig. Du är inte bra. Vad hände senare? Vers 6. Kvinnan såg att trädet var gott att äta av och en fröjd för ögat. Det limbiska systemet har nu aktiverats. Det är känslomässig reaktion. Trädet var lockande eftersom man fick förstånd av det. Hon tog av frukten och åt. Hon gav också till sin man som var med henne och han åt. Då öppnades ögonen på dem båda och de märkte att de var nakna. Men vad gjorde de då i denna nakenhet? Vände de sig till Gud. De fäste ihop fikonlöv och gjorde höftskynken åt sig. Vad är det de har skapat? Ett falskt jag. En falsk identitet. Vi är sårbara, vi är inte öppna längre. Låt oss uppträda som någon annan. Låt mig fortsätta. Vid kvällsbrisen hörde de Herren Gud vandra i lustgården. Och mannen och hans hustru gömde sig. Vad för ord? Gömde sig. Gömde sig för Herrens Guds ansikte bland träden i lustgården. Men Herren Gud kallade på mannen och sade till honom, var är du? Vi kommer gå igenom det här mera djupare nästa vecka, om 2 veckor. Han svarade, jag hörde ljudet av dig i lustgården och blev förskräckt. Eftersom jag är naken, därför gömde jag mig. I ljuset av det vi har studerat tillsammans,
Vem som än skrev berättelsen om syndafallet, som jag anser är en verklig händelse, men vem som än skrev det måste ha förstått mänsklig psykologi, hur sinnet fungerar när man går från det sanna jaget till det falska jaget. Jag kommer prata om att Jesus, för att nå den glädje som låg framför honom, uthärdade han korset utan att bry sig om skammen. Den bibliska berättelsen är att Jesus har tagit all den skam som alla människor har upplevt. Han har tagit det på sig så att ingen människa må någonsin få uppleva skam igen. Fantastiskt! Och ett sista citat från den fantastiska boken Vändpunkten. Herren blir besviken när hans folk sätter sitt eget värde för lågt. Har du satt värdet över dig själv för lågt? Jag säger till dig idag att du är Guds barn. Gud har skapat dig. Och Gud har också dött för dig i Jesus. Han vill att hans utvalda arv ska se på sig själva i överensstämmelse med det värde som han själv har satt på dem. Gud önskade sig dem. I annat fall skulle han inte ha sänt sin son på ett uppdrag som kostade så mycket för att frälsa dem. Bara för att Jesus kom är ett tecken på vad Gud anser om dig och mig. Jag vill att det är med dessa tankar som vi kan meditera på och tänka över, och som vi fortsätter om 2 lördagar, samma tid, samma plats. Religion, bästa gömstället.